Hallå, hallå! Välkommen till övningskör med automatbil del 3. Idag tänkte jag också köra lite och visa er lite skyltarna på vägen, vad de betyder och lite regler, trafikregler. Så kör vi! Vilaområde, det är jätteviktigt. Här är vägen sträcka i 30 km/h, men det är jätteviktigt att vi ska ha koll eftersom det är barnen som springer efter när de spelar fotboll. De springer efter bollen, de tänker inte på bilarna på vägen i trafik, så vi måste ha koll mycket. På uppkörning, det är jätteviktigt att vi ska köra mindre än 30 i vilaområdet. Så att, där högerregler gäller, men det kommer ingen bil från höger. Så ni ser det där cyklister och vi ser framme. Det kommer ingen bil, så jag kör om. Annars det... Här var det övergångsställe, men vi kör inte övergångsställe, inte ens en cykel när det är obevakat. Men jag hade bra koll, det kom ingen personer, så jag överkörde cykel. Körde om, förlåt. Här såg ni skyltarna, 50-vägen kom här. Jag kollade höger, vänster, det kom ingen bil. Nu ska jag köra i större vägen. Till höger ser ni en skylt. Den betyder den där. Den betyder den här som ni ser framme. Farthinder. Den farthinder hjälper den där övergångsställe och trekorsning väg. Här är vägen lite. Skyltarna till höger ser ni. Det är förbjudet med cykel. Härifrån. Vi kollar höger och vänster. Det kommer ingen bil, så kör vi. De där stora skyltarna, de visar vad vi ska, hur ska vi planera och placera oss. Här är 50 väg och huvudled. Jag ska dit då, så jag sett på blinkers, höger blinkers. Släpper gasen. Hudinge och cetera. Och här är Willys Elfå. Jag kollar till vänster om mig, hur ska jag planera. Så jag kollar vänster spegel och då den vinkel vänster, och sen kör jag in. Här är 70 väg. Rulla själv. Så att, och den där
skylten framför, den gäller, alltså det betyder att det finns avfart till höger om mig. Det här är 50 väg. Jag vet inte om ni såg på videon eller inte. Ska till höger. Släppa gasen, sätt på blinkers, bromsa. Kolla vänster, kom ingen bil. Kolla döda vinkel höger, det kom inga personer eller cykel. Framme övergångsställe, vi släpper gasen, sätt på lite bromsa, lägger höger, kolla vänster, lugn och ro, ingen stress. Här vi går, gasa inte så mycket eftersom det kan personen springa bakom bussen. Här ska jag till vänster, jag kollar framför och kommer ingen bil. Kolla nu döda vinkel vänster, det kommer ingen cykel samt höger. Köra in. Tajt övergångsställe. Lite tajt parkering, förlåt. Det är svårt att man tänker på ett annat sak och prata om ett annat sak. Så. Tack så mycket att ni hänger med och hoppas att ni har lärt lite om trafikregler. Så vi ses snart i nästa video. Ha det så bra.